Hallå där och varmt välkommen till ett nytt avsnitt Skillnadens trädgård 2026. Jag heter Sara Bäckmo och nu är vi högsommar, alltså jädrans vad varmt det har varit. 25-30 grader i köksträdgården. Och då får man faktiskt vara glad för lite kvällsskugga som vi har nu och också lite vind. Just nu är vi halvvägs in i den här säsongen av avsnitt där du får följa min köksträdgård under sommarens odling. Och det är roligt tycker jag när man har kommit in hit. Växterna börjar växa, man kan se liksom lite tendenser och sådär och också börja nästan sammanfatta lite grann och ana vad man har gjort bra under säsongen hittills och också vad man har gjort mindre bra. Och det är ju viktiga pusselbitar inför nästa säsong eftersom det här är ett lärande hela tiden att odla. Och den här bädden som vi sitter framför nu, den är helt ny. Det här var faktiskt gång fram till typ maj eller någonting. Så det är en remsa på drygt en halv meter som jag har utökat köksträdgården med. Och här ser jag nu att det faktiskt växer lite dåligt. Det kan se bra ut på bild, men när man tittar lite närmare så är saker och ting lite futtiga tycker jag jämfört med övriga köksträdgården. Och det är ett stort tecken för mig om att jag behöver gödsla mer. Så det skriver jag upp på min mentala att göra-lista. Helt utan angrepp den här kålen, så jäkla fin alltså. En savoykål. Och du vet när det är så här förbaskat varmt i köksträdgården så gäller det att man disponerar sin tid ganska klokt. Och min strategi när det är så här varmt är att jag går upp jättetidigt och så går jag ut i trädgården och rensar oftast 1 eller 2 timmar. Och sen får liksom trädgården vila. Jag vattnar såklart också under den tiden och har ju de här smarta bevattningssystemen som jag ska visa mer av sen under sommaren. Och sedan på kvällen, om jag behöver plantera någonting så är det på kvällen som jag gör det. För att nu när det blir lite skuggigt, temperaturerna sjunker lite så blir det lättare för växterna då att återhämta sig i landet istället för att man planterar ut det när det är verkligen pangvarmt. Och det är ju precis vad jag har gjort nu i några dagar i rad. Jag har ju fortfarande oerhört mycket kvar att rensa. Men kommit en bra bit på väg i alla fall. Det här är ju den här bädden som vi sådde för exakt 4 veckor sedan. Nu inkluderar jag dig som tittar också i den här sådden, men det var ju jag som gjorde den. Så det är en lång rad blandade grönsaker. Och det är så fint att få lov att visa det här smarta sättet. En sommarsådd tidigt på sommaren och 4 veckor senare så finns det massor att skörda. Vi har dill att skörda, syrliga blad att skörda, sallad, koriander och sen kommer de andra grönsakerna allt eftersom. Så idag har jag rensat och direkt efter att jag har rensat så har jag vattnat också för att växterna inte ska hänga för löst liksom i jorden när jag precis har rensat runt omkring dem. Och nu kommer de återhämta sig under natten, det blir så fint. Och sen har jag rensat mer i den här bädden också. Och här står ju frösådd lök. Alltså kolla den här bjässen. Ser du?
frösådd. Sådd i januari. Och så är det morot i framkant och sen är det bönor här i bakkant. Och här kan jag tuffa på sen nu med gräsklipp som täckmaterial och sånt där. Och innan som jag liksom lägger på täckmaterial så är det ju jätteviktigt att jag rensar. Så att man inte gödslar ogräset i onödan. Det är ju lite dumt. När vi odlar grönsaker är vi ju väldigt inställda på resultatet eftersom det är mat vi odlar. Om vi inte lyckas så bra blir det ju mindre att skörda. När jag började odla hade jag inte så många att jämföra mig med och jag kände inte så många som odlade heller. Och det var inte vanligt att man delade odling på sociala medier då. Men nu har vi plötsligt otroligt många att titta på och jämföra oss med. Och då är det lätt ibland att känna sig lite dålig. Idag när jag har rensat mina bönor här så kände jag att nej, vad små de är, de här plantorna. Jag brukar ha bönor som ger skörd vid den här tiden och odlarvännerna på nätet har mycket större plantor än jag. Och då är det faktiskt bra att backa tillbaka lite och fundera över sin egen odling och vad syftet med den är. Och ja, det var ju faktiskt så att mitt mål i år, det var inte att odla för de tidigaste skördarna utan att återskapa delar av min eftersatta köksträdgård och sikta på senare skörd. Och när jag hade påmint mig själv om det där lilla enkla istället för att fokusera på någonting som är dåligt och tänka på någonting som är bra så blev det ju så mycket roligare. Så då lämnade jag liksom det här jobbet med flaggan i topp och bara kände att nu längtar jag verkligen efter den här skörden. Nu blommar plantorna snart, då är det ju på G. Vingliga stackare. Den här mentala biten av att odla, den tycker jag är så himla viktig att prata om. Men det är ändå så sällan vi gör det eller tar oss tillfälle och plats och utrymme att göra det. En sån som jag som delar inspiration om att odla, det är liksom högst upp på min priolista, det är att få dig som tittar att odla, att vilja odla. Men det är ju då mycket enklare att hålla sig till hardcore fakta. Det handlar om plantavstånd, det handlar om var, när och hur vi gödslar, olika sorter som är värda att odla. Alltså fakta. Jättelätt att skriva om. Men det här liksom hur man får ihop vardagslivet med familjen, med jobb i övrigt, med mående och allting sånt. Och kan boosta sig själv liksom till att få ett fint resultat och vara nöjd och glad över det man gör. Det är mycket svårare att prata om. Och en sak som jag har haft så otroligt stor glädje av i min odling under alla de där åren som jag har jobbat, det är att jag, som du säkert har noterat, har många grönsaker, alltså samma typ av grönsak på många olika ställen. Så här i köksträdgården återfinns liksom bönor på många olika ställen. Du ser lök, samma typ av lök tror jag att jag har på 3 olika ställen. Många olika kålsorter som återfinns på olika platser. Och inte bara inom den här trädgården, jag har ju också en liten trädgård som ligger 3 kilometer bort med helt andra förutsättningar. Och just det här att ha möjlighet att jämföra hur olika grönsaker växer nu eller tidigare eller senare gör att jag har liksom ett bättre batteri av både erfarenhet, kunskap och självkännedom som gör att jag har mycket större liksom glädje av min odling för att jag på ett vis kan vara mycket snällare mot mig själv. Och det där vill jag bara skicka med som en liten, alltså tänk på det. Det är erfarenhet som vi får när vi odlar hela tiden. Och det handlar faktiskt inte bara om hur vissa ogräs ser ut eller olika sorter eller så, utan det är ett litet pussel hela tiden att odla. Så jag tar det här tillfället i min egen kanal i alla fall att säga någonting om det. Och det gör jag också för att jag har ett sånt skitbra exempel just nu. Så nu har jag förberett, ska vi gå och kika på ett exempel på bra och mindre bra utifrån hur jag själv har agerat. Mycket viktigt. Det här, goda vänner, är bananschalottenlök, longor. Det är faktiskt en av mina allra bästa lökar. Och de här är helt nyskördade. Alltså det är inte så himla många plantor faktiskt.
schalottenlök är ju en sån typ av lök som man sätter en sån här. Och sen skördar man typ 7 stycken så den delar på sig under säsongen. Och de här finingarna har jag alltså odlat i en enkel odlingslåda på mitt lilla berg. I en odlingslåda som jag har preppat med mycket gödsel. Mycket hästgödsel, jag har också lite pelleterad hönsgödsel. Och jag har dundrat på med några givor med vatten som är spetsat med kiss, så kallat kissvatten. Så mycket gödsel på dem. Och då blir man ju så glad när man får lov att skörda det här. Precis så som de ska se ut. Och nu är det rätt tid att just skörda bananschalottenlök longor som är satt på hösten. För det är precis vad de här plantorna är. Det här är en pallkrage hemma i min köksträdgård där jag har lök som är satt i jord. Och då var det så här historien bakom detta att i höstas så körde det ihop sig lite och jag fick inte ner vitlök och bananschalottenlök som jag hade tänkt. Jag hann helt enkelt inte. Så i panik satte jag min sättlök och sättvitlök i små pluggbrätten. Dundrade in dem i växthuset och så fick de övervintra där efter förmåga. Det gick så där kan man säga för jag var inte noga med att ta hand om dem. På vårkanten när jag hade rensat upp här i pallkragen så satte jag ner dem och sen har de vuxit därefter. Pallkragen är inte alls gödslad. Och nu när jag tar upp de här lökarna så är ju de mycket mindre. Titta. Och när man vet att det kan bli lite olika på olika växtplatser och att man behöver liksom hantera en växt på ett visst sätt, och det vet man ju av att man har lärt sig det är erfarenhet. Man vet att lök behöver ganska mycket näring. Då kan man ju inte banna utsädet eller sig själv och säga bara gud vad jag är dålig på att odla. Jag får aldrig det här att bli rätt. Utan då vet man ju istället, då får man backa tillbaka lite. Hur var det nu när jag satte den här löken? Jag hade jätteont om tid. De här stackarna som övervintrade fick inte alls bästa förutsättningar. Dessutom satte jag ner dem lite i panik här. Jaha, då blir den lite mindre i år. Men det är inte samma sak som att jag är en rysligt dålig odlare. Jag gjorde några dåliga val. Men det är inte fog för mig att säga bara jag ska aldrig mer odla den här löken eller någonting annat. Och det tycker jag att man måste bära med sig när man odlar. Att en skitsäsong eller en skitgrönsak, alltså det kommer vi att ha hela tiden. Och det hör till, för det är också så vi lär oss. Men titta skillnaden. Gödsel, mindre gödsel. De är övervintrade på precis samma sätt i det här tunnelväxthuset i pluggbrätte och planterat på vårkanten. Men den här har stått i en dåligt gödslad jord och den här i en bättre gödslad jord. Vad skulle man välja? Den här såklart. Faktum är, lite reklam för egen verksamhet här, att nu när du ser detta så finns faktiskt utsäde till bananschalottenlök och andra schalottenlökar, gul lök, röd lök och vitlök i Skillnadens webbutik. Utbudet är fantastiskt i år och vi har jättefint utsäde som vanligt. Men du behöver göra din beställning ganska snabbt för att de här grejerna kommer gå åt. Hettan i Frankrike har ställt till det lite grann nämligen. Men det kan vi ta sen. Du läser mer om det på www.sarabackmo.se och det är också där som du hittar webbutiken. Titta vad små. De här lökarna som är små, om du precis som jag har slarvat lite, de är jättefina att äta också. Lite piljar och skala. Och om du vill så kan du spara de här lite mindre till sättlök. Och så äter man de stora istället. Det finns så många saker att säga om bananschalottenlök. Den här sorten heter longor. Och om du odlar så vill du säkert gärna veta hur man ser att den är redo att skörda. Och det ser man jättelätt för löken säger det till en. När löken växer och är härlig, trivs, så är blasten upprätt så här.
Sen en dag kommer man ut i landet och så har den vikt sig. Då säger löken att den är redo att skördas. Och det som händer då, det är att de här blasten, den viker sig och kommer att torka ihop och torkar de yttre skalen på löken också. Och det här med att den viker sig och torkar ihop, det gör att det hindrar liksom infartsporten, kan man säga, för bakterier och sånt att komma in i löken och försämra lagringsdugligheten. Så det är en ganska viktig grej faktiskt. Vill man skörda lök i förtid så brukar man också göra så att man knäcker eller viker löken. Ett litet tecken till löken om att nu får det vara bra. Och när den ser ut så här och är fortfarande ganska liten och har vikt sig, då kan man inte gå och vänta på att löken ska återhämta sig. När det är dags så är det dags. Ingen återvändo. Upp med löken så att man kan sätta något annat på växtplatsen istället. Om det gick lite sämre med löken i just den här pallkragen så måste man ju ändå glädjas över att man har efter midsommar mogna tomater i köksträdgården. Det här är den tidigaste tomaten som jag odlar i år och den heter Whippersnapper och ger lite rödrosa frukter, små på lite buskig planta. Och den brukar alltid ge väldigt tidig skörd tillsammans med Subarctic Plenty. Men Whippersnapper, jättefin tomat. En annan sak i kategorin gick inte som jag tänkt mig är de här rotselleriplantorna. Kolla, de går i blom. Så knasigt. Generellt kan man säga om växter som går i blom vid fel tidpunkt att de har blivit stressade av någonting. Och om jag backar tillbaka så vet jag att de här plantorna har varit en del av ett litet experiment och stått i ett växthus som jag har försökt hålla frostfritt under vintern. Rotselleri och lite andra växter, de är 2-åriga och blommar år 2. Och om de står på en plats där det blir kallt så kan de alltså blomma redan år 1 eftersom de tror att det har passerat en vinter, fast på våren. Och plantor som blommar vid fel tidpunkt ska vi inte hurra för och ta frön från, för de är ju felprogrammerade. Så de här tar jag bort ur landet eftersom de inte heller kommer växa fram en fin rotselleri som jag vill skörda. De kommer ju satsa på att blomma istället, så de åker bort. Eftersom jag nu, apropå inledningen, rensade i den här delen igår morse så finns det lite plats nu för mig att sätta ut lök.
Och jag har ett brätte med det är lök som såddes i maj. Och det här är också ett experiment. Då måste jag ju räkna med att det kan gå åt pipsvängen, men det kan också bli förbannat bra. Det vet man inte förrän man är färdig med sina experiment. Och den här löken såddes i maj och jag vill se om en så sen sådd av lök kan bli någonting att ha senare i höst. Jättespännande. Den frösådda löken som vi tittade på i kvarteret där borta, den är ju sådd i januari. Så att den har ju ett enormt försprång. Men här ska vi se. Har jag gjort lite plats. Och den här löken den flankeras ju av en morot och så är det brytböna. Och här har jag ju de här smarta bevattningsslangarna också. Och jag vattnar typ varje dag, 20 minuter ungefär. Nästa lök som jag sätter i köksträdgården är salladslök. Och det är också från en sommarsådd. Den passar jättefint att så nu på sommaren. Och sen är det den löken som ska ner i jord på hösten. Och då är det sättlök. Finns gul lök, röd lök, olika schalottenlök. Ungefär som den här bananschalottenlöken. Och man kan sätta potatislök om man har lycka av att ha den. Och sen är det ju vitlöken förstås. Och om du är sugen på att odla sån lök så är det nu på sommaren som man beställer den sättlöken. Och alldeles nyligen så släpptes den lök som jag själv säljer i Skillnadens webbutik. Du får jättegärna kika där. www.sarabackmo.se. Och då har vi ytterligare en gröda att följa här under sommaren i min köksträdgård. Får vi titta till löken lite senare. Nästa vecka som vi ses, då hade jag tänkt att vi ska snacka lite grann om gödsel. För att nu när det har gått en bra bit in i sommaren så alla de här växterna som växer nu, de förbrukar ju mängder med näring. Så att jag måste fylla på näring i jorden och sommargödsel helt enkelt. Så det blir vårt mission till nästa vecka. Ha det så bra! Tack för att ni tittar! Glöm inte att lämna tumme upp och också en liten kommentar. Som tack för titeln. Hej då! Ska vi ta de sista här och se var de vill växa någonstans.